Sedan den föddes för mer än 4,6 miljarder år sedan har jorden roterat från väst till öst. Om jorden plötsligt slutar att rotera runt sin egen axel men fortsätter att rotera runt solen kommer ett stort antal globala förändringar att inträffa. En dag kommer att pågå ett halvt år, liksom en natt. Den biologiska dygnsrytmen hos alla levande organismer, från insekter och växter till djur och människor, kommer att förstöras fullständigt. En dramatisk temperaturskillnad på den så kallade mörka och ljusa sidan av jorden kommer att orsaka enorma virvlar som är större än kontinenter. Skogar kommer att förvandlas till öknar, men frusen tundra kommer sannolikt att bli beboelig. Det är till och med möjligt att vår atmosfär och våra oceaner kommer att fortsätta att rotera av tröghet efter att ha förstört allt som finns på ytan. Jordens rotation blir 1,7 millisekunder långsammare vart hundrade år, men vi tror att vår planet aldrig kommer att upphöra att röra sig. Mariangraven är en av de minst utforskade platserna på vår planet. Så djupt är det att om vi lägger Mount Everest på botten kommer det fortfarande att finnas 2 kilometer från toppen till vattenytan. Det finns aldrig solljus utan kolsvart mörker och livsförhållandena är helt outhärdliga. Om en man skulle befinna sig på botten av Marianergraven kommer hans lungor omedelbart att explodera och ben kommer att gå sönder på grund av det höga trycket. Vattentemperaturen når noll, men samtidigt finns det varma termiska källor och till och med undervattensvulkaner. Trots de svåra förhållandena lever mer än 200 arter av organismer här, bland dem är enorma amöbor, mångtandad sjödjävul, trollhaj och den mystiska Mariana-snigelfisken. Om legenden om Megalodon är sann och den inte är utdöd, kan Mariana Trench visa sig vara livsmiljön för den. Ormar som kan flyga, är det påhittat eller skrämmande verklighet? Dessa träd eller paradisflygande ormar kan klättra upp i träden och har ändå något annat som får oss att häpna. Den första goda nyheten, denna art av natrixsläktets ormar är inte giftig och lever huvudsakligen på ödlor. Den andra är att de inte använder glidflygning för att attackera, utan för att förflytta sig från träd till träd på den förkortade vägen. Hur gör de det? Forskare övervakade ormarnas rörelser och upptäckte att när de flyger blir deras kropp plattare för att öka räckvidden. Den främre delen av kroppen utför rörelser i horisontellt plan, medan den bakre delen i vertikalt. Dessutom har de en intressant färgsättning, vilket gör att dessa ormar kan ses i privata samlingar.